Kenneth var den bästa av oss. Den bästa agenten vi har haft på över 100 år. Han krossade diktaturer, han dödade ondskefulla ledare och tog ner socialismen helt på egen hand. Men det fanns en baksida. När Kennets fru blev gravid med tvillingar så kunde inte Kenneth sluta drömma om att hans fru skulle dö. Han kunde inte motstå frestelsen från den onda sidan. Med lovord om att hon skulle klara sig. Han gick över. Göran? Göran? Ja, agent Nallebjörn. Ta en titt på det. Har du läst klart eller? Du verkar ju onekligen vara Kenneths typ 6. Smeknamnet Kenneth Strypsex kommer från att han ströp mannen som gjorde hans gravida fru gravid med ännu ett barn. Så hårt att han nästan dog. Sedan dess så har han inte kunnat sluta strypa. Han stryper och stryper och stryper. Göran? Ja. Jag måste ursäkta. Vi ses. Vad fan? Ja, fin besök! Vad är det? Du? Hur går det? Höger hör du, va? No, no. Höger!